och välkomna till Skyblock. Hej, men hej, hur går det med dig idag då? Det går så bra så. Ja, det gör det faktiskt. Vi ska bygga mobfarm. Vi sökte mobfarm på YouTube och så. Ja, man kunde bygga sjukt mycket bättre om man bara sök mobfarm. Ja, det var helt galet vilka mobfarm det finns. Tur att vi fick reda på att man kunde googla för att få reda på en mobfarm. Ja. Det hade vi aldrig googlat på annars. Undrar hur många mobfarmar vi har byggt. Ja, många och väldigt många olika. Ja, precis. Det är otroligt många olika. Men det tror jag att vi kan googla oss fram till i alla fall hur man gör en mobfarm. Nu ska du inte säga för mycket, för den här kanske suger här, det vet vi inte. Det vet inte vi, men å andra sidan så har vi byggt den. Ja, exakt. Var det här? Precis. Det här var en grej som vi fnulade ihop nyss. Ja, nyss och nyss. Det har tagit en och en halv timme, så det... Ja, men det var inte så här 3 år gammal design. Nej. Så vi har köpt det redstone och vi har köpt... Ja, det är bara redstone vi har köpt, men det var dyrt. Ja, det var... hade kunnat varit billigare. Om de hade det... Ja, så där också. Mm. Så... Jajamän. Så de ska spåna här och sen ska de ramla 37 block ner. Varför 37? Ja, varför inte? Ja, coolt va? Ja, 37 är en bra siffra tycker jag. Ja, det är främt faktiskt. Så, vi måste göra dispensers. Nu har jag en bild här som jag tog. För jag byggde en ny singleplayer här förut. Och den sitter jag och tittar på just nu. Vänta nu, dispenser. Dispenser? Ska vi ha redstonen? Varför kan jag inte göra? Nej, den blir åt sidan. Men nej! Okej, den får vara så här. Jag tänkte bygga den åt andra hållet, men nu får det bli så här. Jag kom på... Jag kan inte ändra. Nej. Jag måste ju ha massa kobbelblock för att göra dispensers. Ja, det var därför jag började hugga förut. Ja. Men jag kom nog inte så långt, tror jag. Nej. Hur många har vi? Ja, vi har 2 stackar. Ja, men det räcker väl? Jag vet inte hur många dispensers vi sa. 20... Hur många sa vi? 14. Ah, då räcker det. Ja. Då ska vi se. Vad avigt det blev nu när jag byggde den åt andra hållet. Ja. Avigt. Så. Nej, inte där. Du behöver en jäkla massa pilbågar. Ja, 14. Ja, jag sätter där så länge. Annars ramlar det ner. Ja, yeah, boy. Den här kommer gå med dispensers med vatten i. Oj. Så förhoppningsvis så ska den vara hyfsat snabb på grund av det. Jag önskar att det fanns ett snabbare sätt att göra såna här saker som inte stackar. Ja, jo. Vad sa du? 14 dispensers? Ja. Det sa jag. Japp. Ja, det sa jag. Jag gör 18. Ja, det är så många behöver vi inte. Nej, men jag har en pibåg extra. Jaha. 3, 4. Ja. Så. Det är ju bra att ha. Ja, främt med många dispensers. Kan man lägga in bra skit i den, kan det pluppa ut när man vill. Ja, precis. Så. Det här kanske ser lite konstigt ut när jag bara... Och det är för att det är lite konstigt. Men det är för att jag har en bild att titta på. Ja. Så tänk om du haft cam då hade det sett jättekonstigt ut. När jag sitter och sneglar på bilden där hela tiden. Ja, jo. Nu har vi så mycket som 1, 2, 3, 4, 5, nästan 5 stackar oak logs här borta. Det är nice. Det är nice. Vänta, den där måste ju sitta där. Stupid. Stupid. Så, varför brinner det på taket där? Jag vet inte vad du tycker om det. Ja, men det är kistan som brinner hela tiden. Nu ska jag se till att jag ska... Vad sa vi? Ner till i 100 ska jag ta mig ner till... Nej, jag behöver inte den där. Nej. Jag kommer ramla ner här snart när jag springer över kanten. Har en känsla. Det innebär att jag måste ta mig 22 block ner. Nice. Men jag trappar då. Va? Trappa istället för stege. Okej. Okay. För det är så tråkigt att hålla på med stegar. Eller så gör vi vattenhiss. Ja, precis. Jag trodde vi skulle göra vattenhiss ju. Ja. Jag trodde vi kunde ha vattenhiss, ja.
tar vi och gör det istället. Jo. Just det, jag skyltar, glömde jag tillverka här. Det här blir nog... Kan jag göra tegel? Ja, vi behöver 10. 14. Du får 16. Ja. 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 Hej. Hej, hej och välkommen. Jaha. Kasta. Vänta då. Snyggt. Tackar. En gång till, en gång till. Tackar. Var gova sa jag nu? Y100. Ja, precis. Bara för att... Kolla nu när jag dör nu. Så jämnt och bra. Och jag tror att jag fick alla dispensers först i alla fall. Har jag något annat vettigt? Nej. Jo, alla mina verktyg kanske jag inte behöver ta med mig. De är rätt vettiga. De behöver jag inte ta med mig. Behöver jag ens... Jag dumpar dem och så tar med mig en sketyxa. Ja. Så. Och de här är ju då för att vattnet inte ska rinna ner i hålet här. Rinne och rinne. Så, jag vill ha lite ljus här så länge. Jag vill inte ha någonting här. Sen behöver vi 14 hinkar vatten också. Och gud hjälpe mig, det har vi ju inte iron till. Nej, oj, oj, oj. Gudarskyldning. Och sen behöver vi 15 hoppers också. Det behöver jag. Ja. Aj, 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 aj. Vänta, hur ska jag... Om den här farmen blir alldeles för långsam så bygger vi, fortsätter vi den däråt bara. Ja. Easy peasy. Hur funkar det här nu då? Okay. Ja, det här funkar. Ja. Ska jag bara upp och lysa lite här. Kan man göra så här, tror jag. Ah! Ah, ja, ja, ja. Ska vi se. Det var... Ja, ah, det är där du är, din lilla rockarökare. Så. Blir det bra det här nu? Hallå? Hallå? Det blir så bra. Nej, men vad gör jag nu? Nej, tack. Jag tror jag lyser lite här med faktiskt. Gör det du. Ja, det... Oh, jag måste göra facklor. Vad sa jag? Y100. Jag vet inte, var det så? Y100 sa jag faktiskt. Det är så bra! Y115, frisk tumör. Jag vill inte ha något som spånar utanpå här. Ah. Oj, oj, oj. Det är lite otrevligt där, va? Ja, det här är... Otrevligt. Otrevligt, faktiskt. Vad skulle jag ha mer? 900, det är långt ner, alltså. Mm. Och då ville du ändå gå 3 block till. Ja. Vad skulle jag ha? Hinkar. Vi har massa hinkar. Här har vi 12. Så. Nu står jag på Y100,5 här. Det är fel. Ja, då står du på en slab. Ja. 14 hinkar, sa vi. Ja, det sa vi. Ja. Gud vad det är fullt i lödderna. Nu står jag på 98,5. Det blir bra. Så. Nej, varför? Ja. Vad sa du? Ja, nej. Never mind. Ska jag sätta ut den? Never mind. Det kan jag faktiskt inte. Då får jag göra så här. Nej, jag måste göra lite. Har vi något kol kvar, tro? Det har vi nog inte. Vad ska du ha? Fackels? Ja. Jo, där. Jag hade ju. Jaha. Jag hade en hel stack. Stacks. Gör vi så här istället. Då behöver jag... Jag tycker det är trevligt att lysa upp väldigt mycket utanför mobfarmen. Ska jag bygga blocket exakt på 100 eller ska jag bygga det... Nej, kör på 100. Okej, då får jag lysa upp väldigt mycket. Jaha, du menar så. Nej, men det kvittar. Okej. Det är, kör på en slabb du. 100,5 alltså. Ja, eller 99,5. 99,5. Det går bra det med. Ska vi gå ut ett steg utanför. Så lyser vi lite här så länge. 99, red balloons. Red balloons. Vänta nu, vad är det här som står här? Det, va? Ja, du, det ska jag berätta för dig. En stor stark. Oj, oj. Nej, jag skojar. Och Pepsi. Och en liten stark. En liten svag. Mm. Väldigt svag faktiskt. Nu är det ju kobbel här under, men det är ju bara, det är estetiskt otäckt att titta på. Just det. Ja, det får vi nog
plocka bort det upp underifrån. Tycker du att vi ska sova eller blir det bra så? Ja, för mig kvittar, för här är det ljust och fint. Ja, det kvittar för mig med 99,5. Då kan man ju lite testa ifall det spånar någonting här utanför. Just det. För det får du inte göra. No. Fan, nu står jag på fel igen. Det gör det, ja. Hur lyckas jag? Men det här varje gång. Så där. Sen ska vi ha repeaters. Så där. Och sen blir... Åh gud, nu ser jag ju inte bilden är för liten. Var har jag satt den? Jag har satt den där, tror jag. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, jag har inte tryckt upp bilden så den är inte så stor. Ah, jag har tryckt upp bilden. Ja, okej. FYI. Vänster sida. Vilken sida är det här? Ja, det, här. Det här blir vänster. Då har vi en där tydligen. Ja. Nej, vänta nu. I hela fridens namn. Va? Går det bra? Ja, det går så bra. Frågan är om man ska fortsätta vara på samma steg. Ja, det är så där. Stegen går här. Bra där. Mm-hmm. Det här blir jättefint. Ja, nu är ju nästa fråga är ju, kommer den funka dock? Ja, det vet vi inte. Vi har faktiskt ingen aning. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 steg ut här. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och där spånade ett skrätt så jag blev nedskjuten. Va? Men nej. Tror du att jag hade sagt det så lugnt? Nej, jag tänkte ifall det spånade ett skrätt. Det hade du i och för sig kunnat sagt lugnt. Ja, jo, det hade jag kunnat. Hade du blivit nedskjuten så hade det med låtit. Ja, man bara känner att nu försvinner allting jag äger och har snart. Ja. Där. Undrar om jag har gjort som jag ska nu. Vet man inte. Det vet man faktiskt inte. Nej. Förrän det är för sent. Och sen ska det vara så. Ja. Shit. Jag tänker bara råka kutta av blocket under här. Inte bra, inte bra, inte bra. Vänta nu. Har du gjort fel nu? Va, nej, det kan jag inte tänka mig. Så. Vänta. Du har gjort fel. Det här är anledningen till att jag inte gör redstone on cam. Du har gjort fel. Det, fan, jag har en repeater för lite. Har du ingen mer då? Nej, jag gjorde exakt så det skulle räcka, men jag verkar ha satt ut. Eller också räknar jag fel. Jag skulle nog tippa på att du räknas fel. Jag är inte den som är den, men jag tror det. Ja, det är ju möjligt. Då går jag och gör en till då. Gör du det? De är inte så svåra att göra. Nej, jag gick in i Nether och började hämta kvarts. För jag fick för mig om man hade kvarts till dem. Sen när jag stod där och minade så bara, vänta, nej. Kvarts är gratis. Okej. Ja, jag sa det, ja. Ja, jag vet inte var jag fick det ifrån, men jag var så inställd på att... Vänta nu, sand är inte gratis. Nej. Mm. Då tänker du till vattenhiss? Ja, jag tror vi får köra en utan sand idag. Ja, men alltså vi har lite glas. Om det är det. Ja, fast vi har 40 glas vi behöver typ. Det blir bara 10 högt. Ja. Så. Ska vi se hav. Är det där den ligger? Nej. Nej. Första. Bye, här ligger den. Åh gud, den. Ja, men det, vi har en villager du kan köpa glas av. Aha. Kanske skulle göra det istället om du vill ha det. Så, nu behöver jag bara en... Ja, det är samma pris. Va? Ja. 4 glas för en emerald. 4 sand för en emerald. Det är hugget och stucket. Ja, jo, ja, det är klart. Det blir lite billigare då. När man inte behöver smälta skiten. Ja, precis. Nu behöver vi göra ett ganska långt rör här. Underifrån. Vi tar en liten paus. Ja. Yeah. Så där, då var vi tillbaka efter ett par timmars byggande.
Ja du, det var så lite så. Men ja, det var så lite så. Ja, vad händer det, ifall jag sätter ut? Gud vad du, kan vi göra en sån guldfarm med portaler? Fan. De är ju skitlaggiga, men... Vad vill du göra för guldfarm, säger du? Man kan göra guldfarm med portaler. Alltså i, så att man gör massor med portaler, stora portaler, så att de spånar i portalerna. Ja. Det har jag byggt den förut, för många år sedan. Det går ju. Ja, det går. Inte gå ner här i hålet nu, din dumme gris. Och det låter massor. Ja, eftersom det är så många portaler, fast det är inte så kul att hugga så mycket obsidian i och för sig. Förvisso. För jag kommer att tänka på det, för det är två grisar där nu. Ja, det är det. Ja. Mobfarmen är klar i alla fall. Den funkar. Nej. Gör den. Ja, det gör den faktiskt. Ja. Men. Vänta, varför? Vänta, det ligger. What? Aha, vi behöver tre hoppers till. Det ligger grejer uppe på kistan. Och så har vi vattenhissar här också. Det slutade med att det blev en hoppeklocka här bakom, för det vart alldeles för många repeaters. Det blev för dyrt. Så det blev en hoppeklocka här med en stack i. En stack stegar ligger det där i då. Ja, men nu frös den här jäveln till is. Det gjorde den, ja. Det är ju ett litet problem vi har haft här ett par gånger. Ja, det är lite, hoppa ner lite i vattnet. Otrevligt. Nej, hoppa inte ner, det är is. Ja, faktiskt. Det är lite otäckt. Vänta nu, om jag sätter en fackla bredvid. Ja, ska då inte bli is. Nej. Tills någon råkar dutta bort den utan att märka det. Ja, det är ju inte bra. Nej. Vänta, kan man, måste det sitta block? Man kan sätta den så här kanske. Ja, gör det då. Så. Ja, eftersom jag hade lite tid över där, va, så kände jag att okej, jag kan göra en vattenhiss till ner till nederformen. Ja. Ja, absolut. Nederkjusan. Ja, det var du. Alltså det blir ju saker. Det kommer ju grejer där uppenbarligen. Men lite har randat på kistorna, för det var en rad för lite. Aha, det är ju inte så bra. Nej. Har du... Wee! Du har kommit släpps, va? Det har jag. Kan du komma och placera? Det kan jag. Ja. Skönt med vattenhiss. Tänk om det hade varit en stege. Då hade du tagit en kvart innan du var tillbaka. Jajamän. Väldigt effektivt med vatten. Så. Jag kan säga att den här vattenhissen är effektivare än mobfarmen. Sad but true! Åh, jäklar. Fint. Vad fint du sjunger. Ja, tack. Vart är du nu? Det var alltså Iron Maiden. Huta, jag skäms. Ja. Jag är lite överallt här. Ja, där är du, ja. För det ja, hur länge, en halv minut ungefär är det vatten ute, en halv minut ungefär är det vatten inte ute. Exakt. Det vi skulle kunna göra sen är att typ förstora den här mobfarmen med typ 4. Ja. Det är bara förlänga den. Grejen att det är så få platser där inne som du kan spåna på, så att det blir inte så många mobs. Nej, och på dagen spånar det nästan ingenting av någon anledning. Nej. Precis som det problemet vi har haft sen urminnes tider. Jag vet, det är någonting fel med spåningen, för den funkar inte som den gjorde. Som den gjorde back förr. Back in the days, eller så var det då det var problemet, jag vet inte. Ja, precis. Det skulle inte ha varit så. Exakt. För du har alltid spånat lika mycket på dagen som på natten, men det verkar inte göra längre. Nej, definitivt inte just nu i alla fall. Nej, men det var weird. Ju så. Men med det där taket. Det var mörkt där under, men det kom nästan ingenting på dagen. Sen var det natt och bara smack helt fullt. Lite... Det blev sjukt mycket där när det var fullt. Alltså, när det spånade på natten. Det är ju mycket mer än nu. Nu är det ju ingenting där inne jämfört med vad det då. Nej, fast vi kom också fram till att det var 4 gånger mer spånplatser när vi hade taket än vad det är nu. Just det. Så att det har nog mycket med det att göra. Jag tror att om vi gör en dubbelt så lång... Så kommer det spåna mer än dubbelt så fort.
För att det, liksom, det kommer till en viss gräns och sen typ exploderar det med spåningen. Men jag skulle vilja ha ett gäng. Det har alltid funkat med såna här små förut. Du kunde ha gjort ett block och sen spånar de där. Ja. På skyblocks. Bara för att, exakt. Men det, så funkar det inte längre. Det är jättetråkigt. Man måste göra så stora grejer. Ja, jag hör en zombie där inne i alla fall. Oj, nej, nu kommer det Phantoms. Nej, jag tror att vi tar och tackar för idag. Ja, det tycker jag. Och så kan vi eventuellt fortsätta och bygga ut den här farmen lite off-cam. Precis. Ah! Det brinner fan! Nej! Det brinner! Nej! Hur? Jag vet Hur inte! Brinner det? Hur brinner det? Ah, släck elden! Det brinner! Golvet är trä! Nej! Jag går upp på jorden. Nej! Stå på jorden. Och sen Phantoms. Det var allt idag, tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna 1500 tummar upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras i nästa gång. Hej då! Hej då! Släck! Ja!